Hej och välkommen tillbaka till livet som rymdstudent här på Rymdkanalen. Sedan sist vi såg så har vi hunnit flytta oss till KTH-biblioteket här. Och här är det lite lugnare stämning än det var under mottagningen. Jag har hunnit plugga mig igenom en hel period med tillhörande tentor. Och idag skrev jag min allra sista för den här perioden. Men på måndag, då börjar period 2 som håller på fram till januari. Den här perioden har jag skrivit 3 stycken tentor och alla har handlat om matte som jag har läst den här terminen. Den i morse heter Fysikens matematiska metoder, vektoranalys. Och den höll på mellan 8 och 1. Nu så går vi i den här väntan mellan att få tillbaka resultaten, men det känns bra. Det finns lite olika sorters tentor, men här på teknisk fysik så är det vanligaste en salstenta. Då kommer du till tentasalen och sitter mellan en viss tid och löser uppgifter. I matte så är det matteproblem och i fysiken så är det fysikproblem. Det är viktigt att komma ihåg att ha med sig någonting att äta och någonting att dricka. Och du har absolut inte glömma legitimation och penna och sudd såklart. Perioden är uppdelad så man börjar med ett par läsveckor. Där du har föreläsningar och övningar och är i skolan. Och sen så kommer tentaperioden. Då har du ingenting på schemat men du sitter och pluggar hela dagarna. Den här perioden så jag har valt att plugga i grupp ganska mycket. Då har jag och mina kompisar träffats runt 9 på morgonen och sen kör vi igång fram till lunch, tar en paus och sen så kör vi hela vägen fram till 9 på kvällen innan vi går hem igen. Och så gör vi om det i 2 veckor. Det finns jättemånga olika metoder och man får hitta det som passar en själv. I matte så är det ganska trevligt att plugga i grupp, men i programmering då tyckte jag det var skönare att sitta själv och köra på datorn. Det finns många olika sorters läsplatser och idag så är vi på biblioteket här på KTH. Som är en stor favorit för många KTH-studenter. Här finns de tysta rummen där det är knäpptyst och alla sitter fokuserat. Du kan boka ett grupprum och komma hit med din grupp. Eller bara sitta ute i den stora salen och plugga på. Det kan vara väldigt mycket att tänka på i en tentaperiod. Så här kommer mina 3 bästa tips. Den första är göra en plan. Hur många dagar har du till varje tenta? Vad behöver du lära dig? Är någon svårare än någon annan? Under en av mina tentor så var jag redan godkänd när jag kom till tentan, för det hade gått bra innan i kursen. Så då lade jag mindre tid på den och mer på de andra. Mitt andra tips är att ha en grupp. Se till att du har någon som du kan fråga, som ni kan prata om problemen tillsammans. Även om inte du klarar det själv så brukar gruppen kunna lösa problemen ihop. Det sista är att även om det är tentaperiod så får man inte glömma bort att man lever också. Se till att äta ordentligt och sova och ha lite kul emellanåt. Förutom att det har varit en hektisk tentaperiod så är jag även hunnit med att flytta. Nu bor jag i ett studentrum precis här på campus vid KTH. Så nu när tentorn är över, då ska det bli nice att få packa upp de sista flyttlådorna. Och imorgon, då blir det tentapubrunda. Det var lite från det som händer på teknisk fysik just nu. Följ med nästa gång, då ses vi på ESA Academy i Belgien.